Du lyssnar på Operation Julstämning, avsnitt 16, Congo Drinking Game. Detta har hänt. Johans lösekatte gick till historien som världens äckligaste. Men han lyckades till slut förklara allvaret för sina vänner. Och nu vet alla att de måste gå in ännu hårdare för att rädda julstämningen. De vet inte riktigt hur ännu. Men då passar det bra att Polly får försöka sprida lite stämning. Kan du hälla upp chipsen, är du snäll? Har du köpt lättsaltade? Ja, vadå då? Det är de tråkigaste chipsen som finns. Det är pensionärschips. Oh, jag är ledsen att jag inte är en finsmakare när det kommer till friterad potatis. Oh, vad brukar du beställa för pizza? Capricciosa. Jag är inte förvånad. Är ägglikören klar? Ja, men den står där inne i kylen. Kung. När ska de andra vara här? Vid 7:30. 7:30. Det är inte långt kvar. Vad ska vi göra under tiden? Jag vet inte. Det känns som det var lite konstigt sen den där incidenten med den gråtande mamman och så. Ja, det var kanske lite av en, vad ska man säga, stämningsdödare. Det säger du inte. Jag hoppas det är lugnt ändå. Ja, det är lugnt. Ibland känns det som att vi alltid är hemma hos någon och väntar på gäster. Det är fastän oftare vi alla gör här än har gäster. Ja, det är klart att det blir mycket väntan. Vi alla suger ju på att passa tiden. Jo, men vi är unga. Jag tror Ebba skulle hämta upp någonting till maten, men hon kommer nog nu. Vad var det jag sa? Hej, hej. Ursäkta att vi är sena. Vi kunde titta någon ansjovis. Okej, men det är lugnt. Vi gör bara Janssons utan ansjovis. Lär inte bli någon skillnad ändå. Schysst lya. Slå er ner och så väntar vi lite på maten. Vad är det vi lyckades få med på julbordet? Det är väl inte fullbordat? Inte riktigt, men det är potatis, köttbullar, senap, julskinka, kalvsylta. Yes! Så är det rebensspjäll och sen så väntar vi på Janssons festelse. Ingen gravad lax? Ingen gravad lax, men jag kan säga att vi har sinnessjuka mängder av öl och sprit. Ännu bättre. Nu kör vi! Jag ska bara stoppa in Janssons i ugnen, sen käkar vi. Okej, nu är den klar. Varsågoda. Kom och ät. Mums, mums. Gud vad gott. Kan du skicka vörtbrödet? Vadå? Heter det inte örtbröd? Nej, det är ju ett V här. Vörtbröd? Fan vad sjukt. Ja, jätte. Nu har vi det trevligt. Så här ska det vara. Jag känner att vi har det juligt och bra. Vi äter alldeles för lite julmat. Vi borde äta julmat året om. Huh? Vad fan säger du? Året om? Eller jag vet inte. Har du någon gång blandat din Kalle Anka också eller? Men lugn. Jag blev bara lite tagen av stunden. Okej? Okay? Jag tänkte väl. Nu äter vi. Jag som frestelse är det fast en svingott utan ansjovis. Jag har alltid tyckt det smakar satan, men det här är ju riktigt fint. Julskinkan var delikat. Hej! Din julskinka var fantastisk, Oskar. Oslagbar. Fy fan, vad mätt jag är. Det känns som att jag ska föda. Prata inte om det, så. Har du sett till musen något på sistone, Anton? Prata inte om det. Oh, nu är jag proppmätt. Jag tror jag tar lite till. Man måste ju passa på. Har du alla ätit färdigt? Strax. Det var så ruskigt gott bara. Lite till. För nu tänkte jag nämligen att vi skulle spela ett spel som jag brukade köra på gymnasiet. Ja, vad roligt. Vilket? Congo Drinking Game. Oh. Nu kräks jag nästan. Jädrar vad fint det där satt. Vad sa du att spelet hette? Congo Drinking Game. Det är ett spel som jag uppfann på yngre dagar. Vad går det ut på? Ja, att vi dricker upp alla öl som vi har kvar. Och vi har väl ganska mycket öl, eller? Ja, 3 kartor. Bra, det räcker mer än väl. Det är som sagt ett drickspel.
Det finns väl inget bättre sätt att fira tredje advent på än så? Det finns inget bättre sätt. Sorry, men jag tror inte något ställer öppet ikväll. Det är ju söndag. Men vi håller oss här hemma och fest istället. Är ni på, eller? Ja! Ja! Okej. Här är reglerna. Lyssna noga nu. Vi ska se filmen Kongo och dricka öl och äggtoddy efter olika saker som händer i filmen. Vi måste ta en klunk öl varje gång någon svär, skriker eller stönar. Okej, det kan vi nog klara. Mm. Och den här filmen är också ganska kändistät. Fast man vet liksom inte om det. Så varje gång vi ser en ny kändis så måste vi dricka en shot med äggtoddy. Okej. Är det många kändisar? Mer än du kan ana. Men det är varje gång vi ser en ny kändis alltså? Precis. Och sen så blir det dubbelshot varje gång någon säger sesame cake. Varför just på sesame cake? När du ser filmen då kommer du fatta, det är fantastiskt. Ska vi köra? Måste bara hämta lite öl. Hämta åt mig också. Och mig. Kändis. Woohoo! Bruce Campbell. Lola Linney. Tim Curry. Ja. Jag börjar må dåligt. Jag tror jag blir lite full. Ja, fan fett det var. Tyst, tyst, nu kommer det. Stop eating my sesame cake. Ta en dubbel. Shh, shh. Stop eating my sesame cake. Ja, fan vad gott. En styrka. Jag börjar fan må jävligt illa. Är du en vekling eller? Nej, jag var mätt. Det luktar så fränt här. Är det långt kvar filmen eller? Shh, slutet kommer nu så shh. Utan matester överallt. Är så mätt. Bara gurglar i magen. Kan jag inte hålla emot. Nu kommer det. Nu kommer det. Fan blev vi stopp i vasken. Jag måste slänga allt i soporna. Hej var det går, spia soptunnan når. Så där ja, jajamensan. Ska vi inte ta festen ett steg längre? Vi kan raka en fredlig pipa, precis som indianerna. Jag vill inte vara med. Jag tror inte på sånt. Det är fullständigt ofarligt. Det kommer från naturen. Det är staten som säger att det är farligt. Men vi räcker ut våra långfinger till dem med den här påsen grönt. Så jävla coolt, så jävla coolt! Jag vill inte ha. Nej, nej, nej. Oscar behöver inte sånt. Det luktar spya här. Ja, där ser du. Du börjar redan hallucinera fram lukter. Oscar behöver. Jag behöver. Jag måste kissa. Johan! Vad gör du? Jag är ledsen, Oscar. Men det är så otroligt bra temperatur här inne. Helt fantastisk. Jag måste ligga här. Jag mår bra. Jag måste bara ligga här. Förlåt. Det är så bra temperatur bara.
Jag är så jävla glad jag har er. Alltså jag säger inte för att jag följer, jag lovar. Men det är kul att ha vänner. Man har roligt tillsammans. Man vill ju ha roligt. Vi ska nog fixa det hela, ska ni se. Det ska vi göra. Var så säkra. Det är viktigt att ha vänner. Håller ni inte med om det? Precis. Vad skulle man annars göra? Skulle jag dricka sprit och prata för mig själv eller? Nej, det går inte. Men ni är fina ni. Verkligen fina. Ni har hört 16:e avsnittet av Operation Julstämning. Ett juldrama i 24 delar. I rollen som Polly hör ni Linn Staberg. Anton spelas av Sebastian Folker. Johan av Gustav F. Andersson. Oscar spelas av Arvid Odell. Och Lia Merkel gjorde rösten till Ebba. Ljud Carl Jansson, Kristoffer Holmberg och Johan Prahn. Producerat och inspelat av Sebastian Folker och Kristoffer Holmberg. Manus, musik och regi Sebastian Folker. Imorgon är det dags för julkonsert, men något annat kommer i fokus istället för julmusiken efter att något från Antons förflutna öppnas.